Alltså tack för en magisk föreställning. Det här var ju liksom hela barnkalaset. Helt fantastiskt. Alltså jag skrattade lika mycket som barnen, tror jag. Ja, men det är ju suveränt. Ja. Ja. Tack för det. Perfekt. Det här är en gammal film. Ja, okej. Okay. Ja, men... Det här är gammal. Ja, vi ses. Tack Josefin. Kul.